För den som invandrar till Sverige är vägen från att vara nyanländ till att bli nyanställd alldeles för lång. Att ha ett arbete handlar ju om att kunna försörja sig själv men också vara med och bidra till det som är det gemensamma. Vi har problem med integrationen. Den kommer vi inte lösa genom höjda bidrag. Den löser vi genom arbetslinjen. Och vi vet att en av nycklarna att få ett arbete, det handlar om att lära sig det svenska språket. Perfekt svenska, det är överskattat. Men begriplig svenska, det är underskattat. Därför vill vi att det införs krav på att lära sig svenska. Exempelvis för att få ett medborgarskap. Vi är din röst för en bättre integration.